Den är Olsson igen. Och idag ska det handla om bus. Ja. Ja, hallå? Nej, det är Lödde. Barnprogram. Jessicas rappakalja. Är det så ni vill att vi ska bli en dag? Vakna pågar! Nej! Vakna! Nej, nej! Jo, nu ska ni upp! Nej! Nu ska ni upp! Ja, men snälla farbror Hucke och Axbert, varför kan vi inte få sova i fred? Nej, för jag har en jättegrej på gång! Vadå? Vi ska titta på TV! Följ mig! Tandborstar! Ja, kolla. Rakgrejer. Va? Ja, varför inte? Gård, handduk, kläder. Så, titta på TV. Ja, vad tycks? Men hockeybok, vad gör vi här egentligen? Vi ska titta på TVn! På TV? Ja, men det finns ingenting att titta på. Ja, nej, vi ska titta på TVn! Nej, men på. En video! Vad tjusigt! Nu ser jag. Play, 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 start. Så. Men, hur har Hackebiff har du liksom lagt in någon kassetten då? Måste man inte göra det? Nej, kom, vi går och lägger oss. Nej, vänta. Det är så mycket tråkigt på den här kassetten. Man kan titta på någonting annat. Som vad då till exempel? Ja, man kan titta på en bulle. Men sluta, det går ju inte. Nej, det har ni, bulle, det är lite svårt för de är lite för grova, men en sak som jag med säkerhet vet att skorpor kan man titta på. Du gör så här, äktias imitation där. Aha, så sticker man bara in skorpan så här och sen så tryck ner. Så. Men vad heter det? Jag ser ni ju. Mamma. Inte sant. Men skorpan. Det är det jag har sagt upprepade gånger. Ingenting är omöjligt i TV. Ja, men har du hockat på, för gjorde du egentligen? Hur gjorde du? Ja, ser du, om jag då tar ur skorpan, så ska jag försöka komma ner och nu har jag fått tag i den upp med den så. Ja, vi kanske vill titta på någonting mer i färg. Ja, gärna i färg. Ja, då tar jag fram här en tomat skulle jag nog säga. Ja, ni är skickliga. Ja, och så samma sak in med den och plopp. Det är otroligt. Det är sant, titta. Nu rör nu ingenting. Nej. Och nu ska jag bara gå och hämta en grej. Ja, visst. Vi prövar med popcorn. Fort, skynda dig innan man kommer tillbaks. Det funkar, det är sant. Ös på. Nu är alla inne nästa. Åh, vad härligt. Men. Vad pågår, pågar? Har ni stoppat in popcornen i videon? De skulle jag ju ha och mumsa på när jag tittar på den här filmen. Vadå för film? Det där är väl ingen. Det där är ju en bok. Ja, men, det var Jessica som var nedskingsliga när det gäller sån här tramsgrejer.
Det är ju, man ska titta på bilderna i boken, själva fotorna. Ja, jag har inget. Sitt nu stilla. Ja, vi sitter så. Stilla. Ner med. Så. Men det där är ju videovåld. Fett smart, så jäsigt skinksäver. Luckan måste stängas, annars fungerar den inte. Så, och så, play, så. Det är en trevlig liten bild. Kolla. Hela kvarteret, lilla älskling. Det blir en rar vecka för oss nu. Han är ledig om dagarna också. Ja, sanna mina ord. Han kommer på anstalten där pojken. Ja, det vore nog att bedja om, som det står skrivet. Och skönt vore det. Så slipper han oss avreagera sig på. Han är väl miljöskadad det lilla livet. Men undra på det, en sån miljö som han har växt upp i. Därför var hon prick, fru Lövdahl. Den där tablet, det är han. Vilken prick var jag? En sån lymmel. Men nu är det jag som går till barnavårdsnämnden. Gör det. Det här är bara början på sportlovet det. Finns det ingen ordningsmakt i den här stan? Jo då. Varför måste vi gå här då? Har damerna sålt smöret och tappa mjölken? Nu ser fru Lövdahl på att bli mördad. Ja, det där gangsterfröt. Men det bryr sig väl inte polisen om. Tala ut bara. Ordningsmakten är mottaglig för allt. Men nu ja. Skål då. Gå och se efter om det är någon. Ni är väl inte rädda? Ja. Är det någon här? Nej. Det fanns inte en levande själ. Nej, just det. Inte en levande. Du, vad gör jag? Späcka pinnarna. Det är knallhattar. Ja, middag var det ju. Det är morsa, Svea. Ja, just det. De kommer hit. Ja, det där kan du väl ta. Ja, men Sofie, då, du tar ju Anderssons kan Svea. Ja, det är gamla vanan, kära du. Vad var det jag sa? Förresten, hon har nog knyttet av mig med, så det jämnar ut sig. Ja, det är riktigt. Ja.
Gör du, gubbe? Det står på skylten att man ska göra det. Vadå skylt? Som du har på ryggen. Sparka mig här. Ja, det är väl någon som har busat med det. Ja, jag vet vilka. Här är du. Har du sett till röret och bullen och bettan och dem? Nej. Vilka är det? Vilka är det? De tillhör ju samma busgäng som jag var. Vi är från samma gård, vet du. 58. Busgäng? Ja. Konstiga kläder du har. Hörre, snacka för dig själv, busen. Va? En busgrabb utan såna här kläder, du. Det är ingen riktig busgrabb. Vaha. Jag tror jag måste kila nu. Vänta du. Vad ska du? Hem. Hem? Jag har inte lust att busa tillbaka mot de som satte på den där skylten då? Ja, jag skulle vilja det. Men jag törs inte ensam. Törr ensam? Va? Tillåt mig presentera. Andersson kan skalle. Men lägg av. Det var en film som gick för 40 år sedan. Ja, filmen. Jag är den riktiga Anderssonskans Kalle. Kom så sticker vi. Ja, men dina kompisar då? Kompisar? Du, jag har väntat här i över 40 år. De kommer nog inte idag heller. Mm. Du, om vi har tur så kan vi tillåka på fyra spårvakt. Vi honka på bilar, på traktor och buss. Till plugget så tog vi oss alltid en skjuts. Massor av bus, massor av bus. På gårdar och gator och hus. Vi kidnappade hundar som i parken gick. Vi lämnade tillbaks dem och hittelön fick. Stal kakor från bagan, vi sträckte oss då. Genom hans fönster som längst nederst låg. Av brödkaven fick vi en snyting ibland. I degen vi kastade massor av sand. Hans kakor vi satte på rev och på krok. Sen metade vi råttor, man var inte klok. Massor av bus, massor av bus. På gårdar och gator och hus. Fyloskar köpte både pilsner och fralla. Vi knata som fan till hans käring och kalla. Oskar han super i skogen igen. Det var ganska styggt men vi fick en hel spänn. Till ollonskott som vi på tolvan spår la. Och föran blev skrajet och smällen var bra. Vi såg
steppade trappor så tanterna for. Dansar och skrik, jag fick stryket av mor. Masser av bus, masser av bus på gårdar och gator och hus. Portvaktens kärring var ilsken och tvär. Portvakten själv... Är det här du bor med din storbrolla? Vad ska vi göra nu? Ryska smällar. De här smäller fin så det. Tändstickorna. Jag har inga tändstickor. Den är efter mina fickor. Va? Jag har inte heller någon tändstickor. Har vi inga striller? Har du inga striller? Hej, här har ni tändare. Här. Vad ska ni med den? Vad ska ni med den till smällarna? Ja men vad kul. Ja men tänd på nu då. Jag har telefonen, ja. Oj, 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 oj. Amatörer. Killen. Ila på brorsan nu. Storebror! Kan du komma ett tag? Jag har inte tid. Jag har lite grejer att dona med. Ja, men storebror, det är jätteviktigt. Kom! Tyvärr, lillebror. En annan gång kanske. Men sluta larva nu. Kom! Funkar inte. Han kommer inte. Du! Jag vet en grej som kommer att göra honom jätteskraj! Kom nu! Det låter inget. Och så ska den ner dit. Och så drar man lite dit. Och sen så trycker man ner den här. Och sen blir det bara kaboom! Men... Det fungerar! Han kommer! Han verkar lack! Han verkar aslack! Men vad var det jag sa? Lillebror! Nu blev du allt bra rädd, va? Jaha, ja, du menar hackfjolor du spelade? Ja, oj, det var jätteläskigt. Men lillebror, jag tänkte att du ville vara med och titta på tidernas största bus. Vill du det? Bra, lillebror. Du syns vid utgången, då. Hackfjol! Larvigt! Amatör med sitt bus. Nu blir det professionellt bus. Ja, men goddag, goddag. Jag tror inte vi har träffats. Anderssonskans Kalle. Ja, Sune Olsson. Ja. Ja, nu ska ni få vara med om århundradets bus. Det är den busigaste grej som någonsin har skådats i hela Sverige. Kom då! Ja! Jag går ner, jag ska bara sätta på mig skorna. Väldigt lustigt, lillebror, att du spikar fast dojerna. Väldigt lustigt. Okej, grabbar. Vänta här, jag måste fixa lite först. Vad tror du han har i kikan? Vadå kikan? Ja, vad tror du han ska göra? Ingen aning. Söker nog tråkigt. Ser du kaklestornet där uppe? Ja. Hä? Ser du tornet där? Det där, är det kaknestornet? Är det kaknestornet? Ja, det är kaknestornet. Det ska upp i rymden. Va? Ska kaknestornet upp i rymden? Ja, busigt va? Busigt? Nej. Ja. Det tycker jag. Nej! Men vadå? Den grabbarna kanske har kommit tillbaka. Nej men, strunt om. Skjut nu. Ja. 5, 4, 3, 2. Tack. 2, 1. No.
Tänk dig grabbarna där på just nu. Ja. Har du gruppbil? Ta den nu. Ta den här du. Jo, men ta den där du. Hej. Ja, våra kemimajer sa att vi skulle göra lite experiment och det tänkte... Kunde du inte ha förklarat det där om lagar och förordningar lite tidigare? Jag ska förklara det i nästa avsnitt. Hade inte du skjutit iväg kopplingstorn hade vi aldrig suttit där. Det var inte jag, det var ju du din kramp. Ja, det var du pundhuvud. Det var inte alls det, hönshjärna. Zebra torsk. Är det så ni vill att vi ska bli en dag? Så får ni faktiskt betala bra. Är det så ni vill att vi ska bli en dag? Så får ni faktiskt betala bra. Ska vi sluta att leka med vänner och djur? Och se på tv.